Väliin, kun mä olin mennyt niin hiljaa, mä ajattelin, että niin siinä oli varmaan mun niin lyhyet paikat. Et mulla. Det är inte så att det är en tyckisk kamp och de kommer till kamp igen.
Alltså inte bra, så kunde gå loss. Hur känns det att springa ut i täta bil med Anna? Blir du nervös? Du ska åka på ett spagett med kokosbollar. Bjud gärna med dig. Och så vet du vad, en ny sak som jag skrev på. De här kokosbollarna säljer vi också här på TT. De säljs här bakom hålet i en direktion. Hej Lisa! Hej Lisa! Thank you.
500 steg där han jobbar hela dagen. On Excel. Give it, Don! Thank you.